Okej, så vilken utbildning har du och motsvarar din arbetsuppgift av utbildningen? Nå, när man studerar till läkare så studerar man ju först en sån här grundutbildning, att man blir medicinlicensiat, då tar det 6 år ungefär. Och efter det kan man sen fundera om man vill specialisera sig, och då börjar man med specialiseringsprocessen direkt hela efter en tid att man först har jobbat. Och det tar ännu sen ungefär 6 år till, men det går ju till stor del ut på att jobba. Man liksom studerar inte direkt att man skulle sitta alltid vid föreläsningar, så att man jobbar och så har man lite tentor och går på kurser och så. Så det är själva specialiseringsutbildningen. Tillsammans tar det då 12 år innan man har sina specialisträttigheter. Och själv har jag ju specialiserat mig på öron-, näs- och strupsjukdomar, som det heter. Ja, och så det motsvarar utbildningen då, arbetsuppgifterna. Och sen efter det så kan man ju, utbildningen är ju alltid det där hemskt bred. Överhuvudtaget inom medicin, det är ju, en del jobbar som administratörer och andra jobbar inom sjukhusvärlden och där jag också har jobbat länge. Och sen kan man då, om man vill, så som jag nu för tiden jobbar inom den privata sektorn, så kan man säga att utbildningen, när man jobbar med, så baserar sig på det man har utbildat sig till. Nu går det ju hand i hand. Gott. Ska vi ta. Här har vi nu en vanlig arbetsuppgift. Vanligtvis är de där barnen lite mindre, de är så där 1 meter långa. Och det där. Men uppgifterna går ju ut på detsamma. Man går igenom, man gör status. Status betyder att man undersöker. Man ofta, någon kommer och klagar på höga röra, men man tittar ändå igenom allt för att försäkra sig och inte låsa sig vid någon enskild synvinkel. Så först blir det öppna munnen ganska stort. Där tittar vi in i halsen. Små lugna tonsiller. Slemhinnorna är bra. Ingenting avvikande. Men inom den här branschen så är många platser ju dolda. Man ser inte överallt direkt, utan man måste ta en liten spegel till hjälp, och då tittar man med en spegel i munnen, via munnen lyser jag in, tittar upp mot näsvalje, och nu tittar jag faktiskt, Karin, in bakom din näsa, och där är näsvalje öppet och allt ser bra ut. Sen kan man ännu med en spegel ta där. Titta neråt, alltså mot struphuvudet. Nu ska vi se om du har irriterade stämband, om du har rökt mycket. Tungan långt ut, tack. Ta ett tag i spetsen. Och så tittar vi neråt. Och nu får du se ett långt. Fint, och säger nu. Fina stämband som rör sig bra, ljusa lungorna. Bra. Och sen tar vi och tittar in i näsan. Så ser vi att du har lite torra och lite irriterade slemhinnor. Har du haft snuva eller är du allergisk? Lite snuva, ja. Och småbarn så brukar jag inte använda den här, för de är lite rädda för den, utan jag gör så här. Och så ser jag. Måste det här komma på min? Och så kallar jag det för pikkupossutesti. Ja. Nu ska vi ta lite mer tekniska grejer till hjälp. Nu ska vi titta in i dina öron. Så lyser vi in i ditt öra och tittar igenom mikroskopet och ser bra dit. Jag ser att du har en tunn, fin trumhinna. Allt är ljust och lugnt. Kan du, Matilda, se ljuset på andra sidan? Och här tittar vi på Karins andra öra. Hon har just fått en piercing där upp till. Och det är nog någonting som öronläkare inte riktigt rekommenderar, att man går och tar det genom broske. Man får ta det genom mjukdelsvenan, men inte genom broske. För att får man en infektion där så kan öronbladet deformeras. Men det blir nog bra det där. Ja. Att man har blivit färdig kan man vara en byråkrat som jobbar på något kommunalt, statligt
statlig instans och egentligen inte har med människor och på det sättet att göra, inte undersöka patienter. Man kan kanske vara en kirurg eller en hjärnkirurg som kräver lite fingerfärdighet och egenskaper att utstå, ska vi säga, press och osäkra situationer. Att det är nu hemskt vitt det där fältet och var och en brukar sen söka sig fram och kanske känna sina egna egenskaper och söka arbetsuppgifter som passar till det.